Hej allihopa! Idag är det den 25 december. Det är juldagen. Igår var det den 24 december. Det var julafton igår. Vad gjorde jag på julafton? Barnen vaknade tidigt. De vaknade klockan 7. Barnen sprang direkt till granen. Under granen hittade de julklappar. De öppnade alla julklappar och blev mycket glada. Alla blev inte så glada. Är du inte glad? Sedan flätade jag tjejernas hår. Till frukost åt vi julgröt, risgrynsgröt. Vi åt risgrynsgröt med kanel. Tjejerna ville inte äta gröten. Diana smakade lite. Arina ville inte ens smaka. Efter frukosten hade jag livesändning på YouTube. Efter liven åkte vi till ishallen. Jag tog på mig skridskorna. Vi åkte skridskor. Det var inte så mycket folk i ishallen. Om man vill kan man låna ett skridskostöd. Ett stöd. Vi hittade en död fluga på isen. Efter en timme tog jag av mig skridskorna. Vi åkte hem. Hemma åt vi jullunch. Vi åt Janssons frestelse. Det är potatisgratäng med anchovies. Vi drack julmust. Sedan drack jag en kopp kaffe och åt en saffransbulle. Klockan 15:00 tittade vi på Kalle Anka på TV. Sedan tittade vi på andra julprogram och julfilmer på TV. Vi lagade julmiddag. Vi tände levande ljus. Vi tände elektriska ljus. Vi åt julmiddag tillsammans. Jag delade ut julklappar till alla i familjen. Brukar du fira jul? Vad gjorde du på julafton? Skriv en kommentar. Glöm inte gilla videon om du tyckte om den. Eller tummen ner om du inte tyckte om den. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Hejdå! God jul!